Hallå, välkomna till studion som är den lilla men väldigt mysiga scenen här på Globala torget. Vi ska fortsätta med nästa samtal om politik, aktivism och kunskap, och resten får ni berätta. Arrangörer är RFSU och tidningen Ottar. Och det är Carolina Hemlin, chefredaktör på Ottar, som kommer att prata med Andreas och Sander som är föreningsutvecklare på RFSU. Välkomna, varsågoda. Tackar. Ja, men tack så mycket. Kul att vara här på Globala torget. Verkligen. Och få berätta lite grann om vad vi gör på RFSU och vad ni gör på Ottar. Ja. Eller vad kan jag säga så här, vi kommer intervjua varandra. Ja. Så att vi kommer också få höra om vad du gör. Ja. Precis. Mm. Men jag tänker att vi börjar med att prata lite grann om Ottar och varför vi är här på Globala torget. Anledningen till det är ju att vi båda, både Ottar och RFSU, har översatt några av våra publikationer till engelska. Och vi ska prata lite grann om hur vi är tankar bakom det, men också hur mottagandet har varit runt om i världen faktiskt efter den spridningen vi har gjort av de här två publikationerna. Så att jag tänkte börja fråga dig då, Carolina. Ottar, du kanske ska bara börja med att berätta kort lite grann vad Ottar är för typ av tidning och innehåll. Mm. Ottar är då RFSUs, organisationen RFSUs tidning som ägs och ges ut av organisationen, men den är också en självständig redaktionell produkt och den har funnits i över 40 år. Ottar fyllde 40 år förra året, men vi kommer ha fira faktiskt med en 40-årsfest här i oktober eftersom det var pandemi förra hösten också. Så att den har en ganska lång historia, eller relativt lång historia, för det var en tidning. Så det första, den grundades då 1981. Och det är ju en tidning som skildrar och bevakar och fördjupar frågor om sexualitet och samhälle, brukar vi säga. Eller så kan man ju säga att vi bevakar sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter, både i Sverige men också internationellt. Och vi kommer ut med 4 stycken temabaserade pappersnummer per år. Och så har vi också nyhetsjournalistik och annan journalistik på våran webb. Ja, precis. Och det är fantastiskt att ni har funnits i 40 år och spridit så himla mycket kunskap om sexualpolitik. Men det är första gången på 40 år som ni gör ett engelskt nummer. Kan inte du berätta lite grann, vad är bakgrunden till att ni har valt att göra en engelsk publikation? Jo, men vad ska man säga? För det första, RFSU jobbar ju i hela världen, eller inte hela världen, men i många länder i världen, så har RFSU samarbetspartners och jobbar med eller stödjer olika initiativ och organisationer runt om i världen. Så det finns ju i RFSU en internationell kontext. Och i den internationella kontexten har vi, jag har jobbat på Ottar i över 15 år. Och då när man träffar folk på konferenser eller på olika möten, eller när vi, RFSU har en så kallad paraplyorganisation som heter IPPF, som finns över hela världen och jobbar med sexuella rättigheter. Och när vi möts och när vi träffar folk från andra länder, då blir de ofta väldigt, ja, vad ska jag kunna säga, avundsjuka på att svenska RFSU har en sån här en tidning som liksom bara ägnar sig åt att bevaka frågor om sexualitet och sexuella rättigheter. För det är rätt så ovanligt. Och det handlar framförallt, tror jag, ganska mycket om resurser, därför det är ganska dyrt att göra papperstidning och så. Man gör, finns ju mycket kommunikation på andra sätt givetvis. Men det är ändå påfallande ofta som man möter så här, men herregud, vi vill också ha en sån här tidning. Liksom, skulle det vara perfekt att dela ut och liksom ha som så här, vad säger man, för att starta samtal och engagemang om sexualitet och rättigheter. Så dels har vi liksom förstått att det finns ett behov, eller liksom att det finns en önskan från utanför Sverige att det ska finnas mer vad ska man säga, journalistik kring sexualitet på det här sättet, och sexualpolitik. Så det har vi ju liksom hört under många år. Och sen har vi själva också i redaktionen önskat och äskat pengar år efter år för att få göra Ottar på engelska, eller för att översätta material. Men det har också varit lite av en pengafråga faktiskt inom RFSU. Men nu fick vi då en chans. Det kom loss lite resurser helt enkelt. Och då hade vi ju egentligen redan hela konceptet klart. Alltså vi var så här, men då är det bara att köra. Då gör vi ett nummer på engelska som en början. Liksom. Mm. Ja, men
Vad spännande, och jag tänker att du har ju jobbat på, eller Ottar har funnits i 40 år, du har inte jobbat där så länge, men du har jobbat i väldigt många år på Ottar. Och jag tänker, vad upplever du var liksom utmaningen med att göra ett nummer som ändå ska spridas över hela världen? Vad hade ni för tankar kring den processen liksom? Gjorde ni särskilda urval eller hur gick ni tillväga? Men man kan ju säga så här, det här numret då, som är det numret vi har gjort på engelska, vi hoppas ju att det blir fler givetvis. Då gjorde vi, man kan säga att det är lite av så här best of Ottar. Så att vi har tagit helt enkelt och liksom paketerat om, då översatt material och reportage och artiklar som redan har varit i svenska Ottar det senaste året ungefär. Och sen så gjorde vi också några, producerade vi en del nytt, tog in en del nytt material. Men då när vi valde ut så försökte vi välja så att åtminstone det skulle finnas liksom innehåll i tidningen som representerade alla världsdelar och liksom göra ett nedslag i ganska många olika regioner. Så att om man plockade upp den i Libanon skulle man få en igenkänning, och var man i USA skulle man kanske känna igen någonting också. Så att vi tänkte liksom själva urvalet, och både av ämnen och av platser liksom i världen. Hur tänkte ni kring, jag vet inte, för er som har läst Ottar eller tittat någon gång i den, så är ju vissa, både reportage och bilder, är ganska explicit. Det blir på ett väldigt, tycker vi, positivt sätt. Men hur tänkte ni kring just också bilder och nakenhet? Hade ni några särskilda diskussioner eller något särskilt sätt att förhålla er till det just kopplat till det här internationella numret? Jo, men det hade vi. Jag skulle säga att min medredaktör Ida Mave sitter här i grönt, så att vi har ju gjort det här tillsammans också, och tillsammans med andra också, eftersom inte, det var också utmaningen med att göra journalistik på engelska när man inte har engelska som sitt första språk. Så att det var en lite språklig redaktörsutmaning i det. Men vi fick god hjälp. Förlåt, vad var frågan nu? Jo, bilder. Jo, men så här, när Ottar beskrivs i olika sammanhang och så är ett ord som ofta dyker upp typ kaxig och modig. Och det har ju dels att göra med de ämnena som vi skriver om, det vill säga sex och sexualitet och sexualpolitik. Men också är det ju för att vi har ett ganska så starkt bildspråk ibland. Så det är ju liksom också inom den liksom svenska tidskriftsfloran, så är kanske Ottar ibland omnämnt som att den är just, jag gillar inte ordet kaxig, men det förekommer ofta att den beskrivs som kaxig. Och då kan det bland annat vara för att det är en del naket och det kanske är bilder på könsorgan och sådana saker. Så vi diskuterade absolut så här, vad ska vi ha för bildsättning? Dels ville vi att det skulle kanske finnas en ganska god representation av till exempel hudfärg, förstås. Men det var det här, ja precis. Vi har då ett bildreportage som är i mitten av tidningen, som är ett projekt av en fotograf som heter Claudia Kent, som är baserad här i Göteborg. Som har åkt runt, inte hela världen, men ett antal länder och fotograferat personer nakna, eller nästan nakna. Det är personer som på något sätt beskriver sig själva eller identifierar sig som queer. Och det är en jättetjock bok i de tagna, så det finns liksom massor med bilder. Och där gjorde vi ett urval ur det här projektet, och hon fick skriva en text till. Och det tar upp ganska många sidor i numret liksom. Och där var vi ju lite så här, hur kommer det här, hur är det liksom att sitta, inte vet jag, vad man, alltså kan man liksom sitta och läsa det här på tunnelbanan i Buenos Aires, eller är det liksom, kommer ingen liksom ta upp tidningen då? Sådana funderingar hade vi. Inget ont om Argentina liksom, men så tänkte vi. Men då kollade vi av det med folk som jobbar internationellt och liksom har förståelse för var den här produkten kommer liksom att finnas i för sammanhang i olika länder till exempel. Och i princip alla tyckte bara att det var väldigt bra. Vad skönt, vad härligt med lite vågade bilder typ. Och ja, man kan diskutera. För det blir ju liksom det som vi är mest nyfikna på. Hur var mottagandet? Och har mottagandet, beroende på vilken världsdel den hamnat, har det skilt sig åt på något sätt? Eller kan du berätta om några av de reaktionerna som ni har fått? Ja, alltså vi har ju fått reaktioner från olika håll och kanter. Men vi har inte nått direkt om några negativa reaktioner. Så jag kan faktiskt inte berätta om någon. Om det kanske finns. Men de har vi inte mött. Vi har mest fått ganska positiv feedback, och det är ju framförallt från liksom organisationer och personer och ambassader och andra som jobbar med de här frågorna, liksom, ungefär som RFSU gör. Och då kan man ju ändå förstå att det finns en ganska positiv inställning till att det kommer en sån här tidning och landar på engelska. Så vi har fått ganska, de reaktioner vi har fått har varit väldigt positiva, så kan jag säga. Men också så här,
Vi måste också ha en sån här tidning och this is radical, det här borde finnas i USA. Det finns ju faktiskt inte i Sverige någon annan tidning som är en sexualpolitisk tidning. Och det är ännu mer, men det finns ju Otar. Och så finns det ju en massa andra medier som skriver om sexualitet och rättigheter. Men det finns väldigt få just så här sexualpolitiska tidskrifter i världen. Det finns många HBTQ-tidningar, kanske feministiska tidskrifter och så. Men inte med just det här fokuset. Så att, den har nog landat väl där den har landat. Liksom. Och den är ju spriden till över 90 länder nu. Enligt vad vi har fått reda på. Och för er som sitter här får man gärna ta med sig ett ex. De finns utanför så ni kan få kika på det. Och sprid gärna och kontakta oss om ni vet organisationer eller personer som vill läsa den här tidningen. Men då kan vi skicka fler tidningar till dem. Det är liksom det som också... det är ett syfte med att göra det här numret på engelska. Att det ska spridas ut i världen och användas. Och vi har fått jättebra respons från flera av Sveriges ambassader i bland annat Argentina och Bosnien och även i Vietnam. Vi har skickat massa ex till dem och de har använt dem i olika sammanhang och liksom, spridit dem i sina organisationer. Så att det är ju det som är tanken. Liksom. Superintressant. Nu springer tiden iväg för oss här. Men jättekort bara. Kommer det komma fler nummer på engelska? Om jag hade vår budgetchef här skulle jag säga ja, men det var inte alls att säga. Jo, men det vill vi ju. Det är ju förhoppningen att vi ska göra fler. Och inifrån organisationen så finns det även önskemål att man säger, kan vi inte göra en åtta på spanska också? Och sådär. Så att det kan ju bli många. Eller det vore jättekul. Så vi hoppas det. Ja, men tack. Men du, tack själv. Andreas, du jobbar ju på RFSU med bland annat med abortfrågan. Ja. Och kan inte du berätta lite bara kort om hur RFSU jobbar med abort internationellt? Först. Ja, alltså vi är ju en organisation som jobbar globalt, mycket inom vår samarbetsorganisation IPPF, med bland annat abortfrågor. Vi stödjer också partners runt om i världen med aborträttigheter, bland annat sexualupplysning såklart. Men vi försöker ju också vara kreativa och komma på nya metoder att sprida kunskap om aborträtt runt om i världen. Och nu senast så var vi på ett, 2 veckor sedan var vi i Lettland på FIAPAC som är en stor internationell abortkonferens. Och då fick vi möjlighet att presentera det här. Just det, och berätta om vad det här är. Kan vi hålla upp, eller ser ni? Vi skulle egentligen haft en PowerPoint här men det var en adapter som saknades som gjorde att vi inte har bilder på skärmen. Ja, men det här är ju då en abortnovell. En novell om abort som vi har tagit fram på RFSU. På svenska först. Utifrån en opinionsundersökning som vi hade gjort. Som visar att ungdomar från 13 och uppåt. De vill veta mer om hur en abort går till. Alltså den processen som handlar om att ta ett beslut. Att gå till en barnmorska. Att då ta abortpiller. Också känslorna kring det. Men också funderingar kring själva beslutet. Det vill unga veta. Och då tänkte vi, okej, hur ska vi göra då så att unga vuxna får möjlighet att ta till sig den typen av kunskap? Och vi har ett folkbildningsprojekt på RFSU nu. Och då tänkte vi, hur kan vi göra med hjälp av folkbildningsmetod ett material som ska kunna då sprida kunskap om abort? Och då tittade vi på lite olika varianter. Vi tittade på stand-up, vi tittade på teater, olika typer av samtalsformer. Men vi landade i serietecknandet. Och vi hade då ha samarbete med Julia Hansen som är en serietecknare som för några år sedan gjorde en serienovell om abort som heter Det växer. Och vi bad henne göra en kort version av den helt enkelt. Och vi har varit väldigt noga med att inte blanda oss i den liksom konstnärliga friheten. Så att vi har inte styrt innehållet i den här utan det är helt den författarens egen erfarenhet och beskrivning om hur det är att vara en abort. Och jag tycker det är så fantastiskt för att man känner det när man läser novellen att det är inte som vi ibland kan vara lite självkritiska, ett RFSU-material där det är så väldigt tekniskt och tydligt och allting är korrekt. Utan den här är okorrekt och ärlig i sitt uttryck. Den är jättebra, hennes. Det är ju en seriebok, hela Det växer, den är ganska tjock. Men även den här kortversionen är ju liksom, men man blir berörd. Men okej, så vad, och hur kom det sig då att, för den finns ju här då på svenska som så här. Men här står det ju
den heter två streck är lika med gravid, men här heter den two lines lika med, nej, equals pregnant. Hur kom det sig att ni översatte abortnovellen? Jo, men det var ungefär lite liknande Ottar skulle jag säga. Att vi hade den här på svenska, men vi har ju mycket internationella kontakter, och så visade vi upp den här i lite olika sammanhang. Och då kom det helt enkelt en efterfrågan på att också ha möjlighet att kunna ta del av det här materialet på engelska. Och det är både ett behov som vi ser finns i Sverige för personer som har engelska som första, inte första språk, men som kan lättare ta till sig engelska än svenska. Men också inte av internationella partners och organisationer som blev jättenyfikna på det här. Och då fick vi medel att översätta den här på engelska med hjälp av Julia också, som självklart har godkänt allting. Och när vi var i Lettland nu på den här stora aborträttskonferensen så presenterade vi det här, och vi fick ju väldigt fin respons. Vad var det för respons? Jo, framförallt tror jag att det är att vi vill inspirera till metoden att använda just serieteckning som ett sätt att engagera och nå ut till unga och unga vuxna. Det är nog det som har väckt mest uppmärksamhet, och det skulle jag vilja säga kanske också var syftet mycket, att det var det vi ville. Att det skulle kännas spännande, nytänkande och lite annorlunda i en i många länder väldigt kontroversiell fråga. Mm, för jag tänkte på det, för abortfrågan är ju liksom, det ser så väldigt olika ut i olika länder runt om i världen. En del länder har totalförbud mot abort, och i många länder så finns det, är det tillåtet under vissa skäl eller omständigheter, och så finns det ett antal länder som har fri och tillgänglig och säker och laglig abort. Men den här novellen, liksom vart, hur ska den liksom användas? Vem är målgruppen? Och kan den användas överallt, tänker ni? Eller kommer den, liksom, var ska den liksom landa? Eller vart har den landat? Ja, men alltså, tanken, den här är ju verkligen framtagen utifrån ett svenskt perspektiv från början. Till skillnad från Ottar, där ni hade ett internationellt tänk kanske redan i starten när ni gjorde den engelska versionen. Så den här är ju bara översatt. Så vi är väldigt tydliga när vi presenterar den här internationellt att den är tagen ur en svensk kontext. Men trots det så vet vi ju att hur man gör en abort i många länder är väldigt liknande. Så att vi tänker att den även kan bidra med kunskap, även om det är en svensk kontext. Men vi tänker också att det ska vara inspiration för att kunna hitta nya metoder att nå unga. Vilket jag tycker att vi verkligen har lyckats med. Som andra organisationer då, liksom, alltså myndigheter och så kan använda, eller liksom... Framförallt kanske liknande organisationer som RFSU. Ja. Alltså vi organisationer som publicerar och jobbar med material eller sexualupplysningsmaterial på olika sätt. Så det är framförallt tanken. Men också kännas lite aktivistisk, för den är också explicit och ärlig. Att man ska inspireras av det, att våga ta del av såna här berättelser som är väldigt avskalade och nakna på många sätt. Och att vi inspirerar till att också kunna prata om abort på det sättet. Och inte att det bara blir tekniskt eller rättighetsfokuserat. För att det är ju det som inte riktigt finns med i den här explicit. Det är ingen rättighetsfråga i den här novellen, utan det här handlar om en berättelse och en känsla och en erfarenhet. Precis. Hur har vi med tiden? Jag tror att vår tid är slut. Jaha. men är det någon som har en superkort fråga så kan vi ta en fråga. Annars så tackar vi varandra. Och de här affischerna vill vi också gärna sprida. Ja. Så de går att få här utanför. Detsamma gäller tidskriften. Ja, tidningen finns att ta utanför, och man får gärna ta med sig en affisch. Ja. Mm. Tack. Tack.